Fiatonsha otta undersök om eller 13.25, matte 2c, jag glömde säga det. Undersök om linjerna y minus 2x plus 3 lika med 0, 2x plus y minus 53 lika med 0 och y minus x minus 11 lika med 0 går igenom en och samma punkt. Utan att lösa den egentligen så kan man se att om det går. Ska vi titta. Ska vi titta så här. Om vi löser den, plus 2x där, minus 3 där, så har jag plus 2x, minus 3, så har jag det första, jag kallar den här för första nu då. Så jag skriver så här, första. Y är lika med 2x minus 3. Den andra, om vi löser den, så minus 2x där, minus plus 53 där, så minus 2x där, plus 53 där. Så har jag y är lika med minus 2x plus 53. Och den tredje, y är lika med, om jag flyttar bägge två, plus x där, plus 11, alltså plus x, plus 11, det här är 0, 0. Så har vi x plus 11. Utan att se, utan att rita, utan att lösa. Om ni har olika värde, k-värde, här är det k-värde 2, negativ 2 för det andra och 1 där. Om ni har olika k-värde, det måste någonstans. De måste träffas någonstans därför att deras slutningar är olika. Okay? Så de går upp i olika takt om man säger så. Så någonstans de måste träffa. Vill ni titta på den? Därför de har inte sagt att vi skulle lösa den. Men vill ni titta på den 14.26? 27? Nej. Den är 14.28 nu va? Ja. Det skulle så här. Ska visa. Exit då. Så har jag skrivit i min miniräknare. Pausa om ni vill så att ni kan skriva det också. 2x minus 3 negativ 2x plus 53. Och sen x plus 11. Och sen draw. Så kommer vi till den där. Ja, lite tråkigt. Så. Då tittar vi på zoom, sen out. Nu börjar vi synas två stycken där. Out igen. Hur gör jag? Zoom, F2, out, F4 och sen exe. Ni måste trycka exe. Sen kanske jag ser det nu. Nu ser ni att de träffas i den punkten. Hoppas att vi ser. Intersection? Nej, den vill inte. Nej, den vill inte läsa intersection för mer än 3. Oh, det är jättekonstigt. Nej, den vill inte läsa. Men jag ska visa i vår andra. Det är bra att vi har andra. Så vi kan ta. Här är den. Hur kan jag visa det? Okej. Så. 25 är i alla fall. Och nära 15. Okej. Nära 15. Okej. Så det ska vara 14 kanske. Facit att säga det ska vara 14. Jag ska lösa den också. Men. Ska vi titta. Om vi kan hitta den också genom algebraisk. Vi får se. Vi tittar. Okej. Vi kan använda två av dem. Den och den. Eller den och den. Där kan vi använda den. De ettan och tvåan. Så y är lika med y igen. Ettan och tvåan. Om de träffas i samma. Så det betyder att det passar också även till tredje. Så vi har 2x minus 3
elikame negative 2x plus 53. Så har vi plus 2x der. Plus 2x der. Plus 3 der. Plus 3. Så har vi 4x. Elikame. Den her 0. 56. Dividerat med 4. Dividerat med 4. Så har vi x. X elikame. 14. Då hade vi rätt. Så använd ettan nu. Så y är lika med 2 multiplicerar med 14 minus 3. Så har vi 28 minus 3 är 25. Så y måste vara 25. Har vi sett innan. 25. Och det skulle passa på den också. Vi ska titta. Y är lika med. Jag ska använda 3 igen. Om jag får 25 när jag sätter in 14 där. Så 14 plus 11 är lika med 25. Bra. Det betyder att de träffas i 14 och 25. Punkten 14 och 25. Vill ni skriva den, vilken punkt, så kan ni skriva så här. 14 och 25. Om jag ska visa en gång till den som vi har gjort. Så där är det. 14 och 25. Ska det vara.